Hej och välkomna till Expressens valstuga här i Almedalen. Jag är Paris, Bryssel, Orlando, Istanbul. På senare tid så har det varit så många terrorattacker att vi reagerar, men vi börjar nästan vänja oss. Håller ni med? Morgan Johansson, migrationsminister, justitieminister. Det är möjligt att man, eftersom det har varit så pass många, att man så att säga, känner någon slags tillvänjning, men samtidigt är det här ju någonting som vi aldrig någonsin kan acceptera. Så att vi får inte försätta oss i ett mentalt tillstånd där vi betraktar det här som något normalt. Utan då tror jag vi är ute på väldigt farliga vägar. Vi har terrorforskare Magnus Ronstorp med oss här också. Ja. Välkommen. Vad säger du? Börjar du vänja dig vid de här terrorattackerna? Ja, alltså jag har ju hållit på med det här 25 år. Och det är ju som en berg-dalbana. Det kommer lite olika typer av terror. Och den förändras. Men jag tror aldrig vi har upplevt den omfattningen som vi, och den utmaning vi står inför idag. När det gäller antalet som har rest ner till Syrien. 38 000 från 120 länder har rest ner. Och vissa av dem har då kommit tillbaka. Och dels har du, som Europol säger, en ganska sofistikerad... man varnar för kommandoenheter som har specialtränats för terroroperationer. Som vi såg exempelvis i Paris. Och säkerhetstjänsterna, de jobbar febrilt för att avvärja. Och de är duktiga på det, men ibland så missar de och då har vi en tragedi. Så, men det, precis som Morgan säger, vi får aldrig vänja oss vid det. Vi måste också hålla i åtanke offren för terrorismen. Det är lätt att glömma dem, att de blir ansiktslösa. Men när man träffar offer så är det påfallande vad det här, hur många det påverkar. Och naturligtvis är det också många som tittar på, som känner skräcken, rädslan, vill inte åka till vissa länder. Jag tror att det är någonting som är en realitet. Vi kommer inte kunna eliminera det här hotet. Vi måste leva med det, men vi måste framförallt fokusera på en viktig sak, och det är att motverka polariseringen i samhället. Men om vi ser till hotbilderna, hur ser hotbilden mot Sverige ut? Om 10 år, kommer vi haft en terrorattack här i Sverige? Det är naturligtvis helt omöjligt att säga. Vi har en förhöjd hotbild sedan 2010. Och den baserar sig på Säkerhetspolisens underrättelsematerial. Och det gör att man har en särskild vaksamhet för detta. Vi har hittills varit förskonade för någonting sånt här i Sverige. Men vi ska komma ihåg att vi hade självmordsbombaren i december 2010 på Drottninggatan. Vi hade en situation där ett antal människor var på väg från Sverige till Danmark för att attackera Jyllandsposten vid årsskiftet 2010-2011. Och vi kunde mycket väl ha fått den här Charlie Hebdo-händelsen, kunde mycket väl hänt i Köpenhamn redan då, så att säga. Med delvis då svenska förövare. Så att vi har ett antal individer i Sverige som skulle kunna begå terrorbrott. Och för den här regeringen har det varit väldigt viktigt att från början, från det att vi tillträdde, att försöka sätta stopp för det här terrorresandet. Därför att det är en risk i sig. Inte bara de brotten som de begår på plats. Det är ungefär 300 människor som har rest ner. De brotten som de begår på plats mot de människorna i Syrien och Irak. Utan det är också det när man kommer hem. Den kunskap man har förvärvat, det nätverket man har skapat, den utbildning man har fått, gör ju då att man kan vara en väldigt allvarlig säkerhetsrisk i Sverige. Så därför så, direkt efter vi tillträdde, nästan ett av de första beslut jag fattade, var att tillsätta den utredning som skulle se till att kriminalisera de här terrorresorna. Och nu har det blivit lagstiftning av det från den här våren. Vi går vidare med steg 2 i den här kriminaliseringen, där vi utvidgar det ytterligare. Nu är det ju förbjudet att resa ner för att delta i utbildning eller i träning. Nu kommer det bli förbjudet också att resa ner för att till exempel utföra olika serviceuppgifter för de här, va? Transporter, sätta upp vägspärrar. Den utvidgar vi ytterligare. Vi kommer också att gå vidare med ett förslag som handlar om att förbjuda helt värvning för krigstjänst i Sverige i andra länder. Det finns en paragraf idag som säger att det är förbjudet att värva folk, men det har tolkats som att man måste värva många, alltså en grupp. Då säger vi måste också täppa till det, vara tydligt att du ska inte få värva någon, en enda individ, för krigstjänst i andra länder. Och det där tillsammans med de här straffskärpningarna och utvidgande kriminaliseringen
tillsammans med Säpos arbete och tillsammans med ett förebyggande arbete naturligtvis. Det tror jag är rätt väg framåt. Mm. Vad säger du, Magnus? Är regeringen tillräckligt hårda i det här arbetet? Nej, men det har ju accelererat. Det var ju länge som ingenting hände. Och vi såg ju den här utvecklingen. Jag tycker regeringen har bra initiativ när det gäller lagstiftning. Nu gäller det också att tillämpa den. Och det är ju en process. Vi lever i en rättsstat. Samtidigt också så har vi tagit krafttag när det gäller det förebyggande arbetet. När vi gjorde en rapport till Birgitta Olsson 2013 så föreslog vi såg det koordineringsproblem i Sverige. Vi har ju Axel Oxenstierna i kubik, koordineringsproblem i tre led på nationell nivå mellan stat och kommun, men också i kommunen på lokal nivå. Vem är det som ska leda det här arbetet? Vem är processägare i detta? Och det händer inte bara sig själv. Det handlar också om att ha politisk vilja, politisk täckning, resurser. Att vi accepterar inte våldsbejakande extremism. Vi måste jobba förebyggande. Och där har ju ett arbete hållit på nu i två år. Med exempelvis den nationella strategin mot våldsbejakande extremism. Och jag tycker det är en bra basplatta att bygga vidare på. Men det viktigaste i det arbetet är att vi intensifierar arbetet på lokal nivå. Det handlar om att göra verkstad. Det handlar om att också ha återkoppling på de åtgärder som nu har föreslagits. Att man på lokal nivå, och jag sa det till nationella samordnarens team, att vad jag vill se är att årligen rapporterar de in från olika kommuner. Vad är omfattningen av problemet? Men framförallt, vad har man gjort? Vilka typer av ärenden har man hanterat? Naturligtvis utan namn och nummer. Men också så att man kan se vad är utmaningarna i arbetet, så vi kan bygga vidare på detta. För det blir allt för lätt att man skapar en samordnare, man skapar en handlingsplan och sen så försvinner liksom arbetet. För jag tror att det gäller att ligga på hela tiden. Det är det viktigaste i detta. Mm. Det har varit, som ni nämnde tidigare, det är ju många från Sverige då som har rekryterats till IS. Men de återvänder, rent konkret, vad vill regeringen göra? Vad ska gälla för de här personerna? Ja, vi har ju en strafflagstiftning på plats nu. Mm. Så att återvänder man och man kan bevisa att de har varit där i de här syftena, då ska de ju sitta i fängelse. Ja. I ett första skede i varje fall. Va? Sen kommer ju alltid till ett läge där alla som döms för brott ska komma ut från fängelset igen. Va? Och då handlar det ju om att man får ha en rehabilitering och man får ha, så att säga, sociala insatser som då fungerar så att de kan komma tillbaka igen i samhället. Men jag tror det har varit viktigt för staten att markera att det här är inte acceptabelt att man gör på det här sättet. Åker ner och deltar i de här stridigheterna. Där har vi också, ska vi säga, kopplat till de nya straffreglerna har vi också ökade möjligheter till hemliga tvångsmedel. Alltså hemlig telefonavlyssning till exempel, teleövervakning, så att man kan nysta upp en del av de här nätverken och upptäcka dem i tid. Sen är det ju som Magnus säger att det här är ju, det är ett långsiktigt arbete förstås. Och det som drogs igång av den förra regeringen med den nationella samordnaren mot våldsbejakande extremism var ju väldigt viktigt att börja. Nu har vi en ny samordnare på plats, Hillevi Engström, som kommer föra det här jobbet vidare. Vi har handlingsplaner nu i alla kommuner skulle jag säga. Det skulle vara intressant att då få rapporter varje år så att säga, för att få en bild av i vilken del av Sverige har vi störst problem, hur jobbar kommunerna däremot det, och så kanske vi då utifrån det från statens sida kan göra riktade insatser. Mm. Sen tror jag, om jag ska ta steget, ett steg till, va? Sen tror jag att utöver brottsbekämpning och de här riktade insatserna när det gäller det förebyggande, så får vi också inte glömma bort att det finns en underliggande samhällsutveckling här som är viktig. Ja. Vi har väldigt många människor som känner sig helt enkelt utanför samhället. Och jag tror att det är delvis samma mekanismer som verkar här, som ibland verkar när en del ungdomar tar steget in i organiserad kriminalitet. Alltså, man har ingen känsla av liksom framtidstro och framtidshopp. Jag har inga möjligheter att få jobb eller en utbildning. Jag känner inte samhörighet med mig i samhället. Därför så hänger ju det här ihop med arbetslöshetsbekämpning, utbildning och en inkluderande politik som ser till att vi håller ihop Sverige så att säga. Va? Men det ligger utanför just rättsväsendets område, men jag tror det är viktigt att ha det klart för sig.
fängelse och rehabilitering, säger Morgan Johansson. Är det rätt sätt att hantera återvändande terrorister i Sverige? Ja, alltså det är ju en del, det är viktigt att markera vad är acceptabelt och inte acceptabelt. Vi måste också komma ihåg att de här organisationerna terrorstämplade av FN. Så det finns ingen legitimitet. Man kan inte argumentera att det är legitimt att ansluta sig till de här grupperna. Det är viktigt att alltså de brottsbekämpande myndigheterna gör ett jättearbete. Det är bra att lagstiftningen nu kommer på plats och att den tillämpas. Kriminalvården har också tagit till sig detta, för det kan ske radikalisering i fängelse. Men det handlar om att sammanväva alla insatser så att det blir en helhet i detta. Och där finns det, jag har tankar kring vad man kan göra ytterligare kring detta. Vi måste vara lite mer kreativa och pådrivande. Jag kan bara nämna två exempel. Jag menar, vi måste exempelvis skapa mentorskap, mentorer som kopplas på från de här individerna, så att inte de blir en risk mot sig själva för destruktivt beteende, men också en risk mot övriga samhället. Hur hittar man sådana här mentorer som är effektiva? Hur utbildar man det? Det gör man exempelvis i Danmark. Den andra biten är social media. Vi vet ju att man lockas in i detta. Man kan, det är liksom en motor i radikaliseringsprocessen. Och där så har vi ibland lite små projekt och sådär. Det hade jag gärna sett att man styr upp lite bättre med individer som kan PR, som kan den tekniska utvecklingen. Skapa kollektivt, brainstorma fram. Hur når vi ut ungdomar? På ett enkelt sätt. Och vi ska ju vara helt klara med att ja, ideologin, den salafistiska jihadismen ligger som en bottenplatta. Men de flesta har inte speciellt djupa religiösa kunskaper. Därför också kritiskt tänkande. Kritiskt tänkande när det gäller att hantera social media i skolan och så vidare. Det är också en del av den meny som man måste ha för att komma åt de här problemen. Så jag tycker det är jätteviktigt att ha en helhet i alla de här insatserna. Det tycker jag det senaste året med regeringens terrorstrategi, med det förebyggande arbetet, det har kommit på plats. Och det är jag jätteglad för att vi har kommit ganska långt på vägen, men vi har också en lång väg till att vandra. Folk är ju ganska rädda ibland, framförallt det var i vintras när Säpo höjde säkerhetsbilden ytterligare. Också något i form med att lev som normalt, men inte vara försiktiga, men vara uppmärksamma. Eller vad ska man göra som medborgare? Vågar man vara i tunnelbana, på stora torg, i köpcentrum, på flygplatser? Hur ska man hantera det här om man inte är politiker och forskare? Med sunt förnuft. Jag bodde en lång tid i Storbritannien och där var det ju, jag var själv nästan offer för en terrorattack bara för att jag var på en plats där den brittiska försvarsministern var och där IRA la en bomb under talarpodiet som upptäcktes. De hade ett motto, alert but not alarmed. Alltså man ska vara alert, men man ska inte vara alarmistisk. Man får lära sig att leva med detta. Man ska ha stor tilltro till dels säkerhetspolisens arbete. Jag tror inte allmänheten vet vilket svårt arbete de gör och hur duktiga de är på det de gör. Och de får ju hjälp naturligtvis. Det är inte bara Säkerhetspolisen, Must, FRA. De har ju partnertjänster. Så är det någonting de missar eller någon pusselbit som finns så får de den. Men naturligtvis går det inte att garantera absolut säkerhet. Jag tycker det är bara positivt exempelvis om man höjer nivån att då har vi en ökad polisiär närvaro och det allmänheten kan göra är bara vara vaksam, inte på kanske personer, men väskor som lämnas fritt. Så att jag tycker inte man ska inte själv ta på sig för mycket ansvar, men man ska veta att polisen måste kunna reagera snabbt och vara på plats vid vissa centrala punkter. Sannolikheten är ju jätteliten, även om någonting händer, att du hamnar mitt i stormögat. Magnus Ranstorp säger att det enkla, leva normalt men med ökad vaksamhet, ja. Helt enkelt. Ja. Och jag instämmer gärna i det Magnus säger om Säkerhetspolisen, som gör ett fantastiskt bra jobb, och som dessutom har fått utökade möjligheter. Vi införde ju möjligheten för Säkerhetspolisen att också få del av FRAs signalspaning
efter, det var i samband med eller efter det att vi hade självmordsbombaren på Drottninggatan 2010, så tog vi initiativ för att ge Säkerhetspolisen den möjligheten. Sen nämnde du också detta med kriminalvården, och det är ju riktigt. Vi har gett kriminalvården ett särskilt uppdrag för att se hur kan man göra för att motverka riskerna för radikalisering i fängelserna. Vi hade ju en sån situation, eller vi har haft sådana större sådana risker i en del andra länder. Frankrike var ju det som man lyfte fram som exempel där fängelsemiljöerna blev destruktiva på det sättet. Vi har lite lättare i Sverige med detta, att möta detta, för vi har mer plats på fängelserna helt enkelt. Vi har inte överbelagda fängelser. Det gör att vi kan skilja människor åt på ett annat sätt, sektorisera, och att vi kan ha bättre övervakning. Och sen har vi också bättre resurser när det gäller att gå in med påverkansprogram. Men kriminalvården har fått ett särskilt sådant uppdrag. Sen tycker jag också att man ska inte heller bara förlora sig i det negativa. Va? Man måste också se att det går att motverka. Och den information som jag har från Säkerhetspolisen nu, den säger ju att det här med terrorresandet, det har minskat kraftigt det senaste året. Till och med så att det förmodligen är svårt att veta exakt, men nära på har upphört. Alltså en väldigt, väldigt ökad, väldigt, väldigt stark minskning. Och det kan bero på flera saker. Dels beror det på att det inte går så bra längre för IS i Irak och i Syrien. Dels beror det att det blir mer och mer information om att det är inte så kul att leva där i de här områdena som IS-soldat. Det är inget paradis, sannolikt inte. Och sen kanske det också har haft betydelse med det påverkansarbete med den nya lagstiftningen och det som vi har gjort. Det kan nog också ha haft betydelse. Ja. Men det där att vi faktiskt nu ser en minskning av det här resandet, då tror jag också att man ska vara medveten om. Jag håller med om det. Men jag vill lyfta ett varnande finger, för att det finns också sympatisörer som agerar på direktiv. Så att vi måste komma åt radikaliseringen underliggande. Ja. Där individer, och det är jättesvårt arbetet för exempelvis Säkerhetspolisen, hur hittar man dem? Ja. Att resandet minskar behöver inte betyda att risken för radikalisering i Sverige minskar. Det är så. Ja. Så att man måste kunna hålla båda de där perspektiven i huvudet. Vi ska börja avrunda, men för ni säger att man ska vara varsam. Vad kommer terroristernas nästa mål att bli? Det har ju varit flygplatser, det har varit nattklubbar. Kommer de hålla sig till det? Eller kommer de börja tänka i nya banor just för att överraska oss och skrämma oss? Morgan Johansson? Det är en överlåtelse gärna åt om vi tittar mitt Twitterflöde idag, så är det en rapport där det visar vad de har kommit över i Fallujah om den tekniska kompetensen där nere. Den är väldigt sofistikerad. De har byggt in sprängmedel i chassit på bilar. De har 10 års erfarenheter till att slå mot amerikanska styrkor som var då i Irak. De har en extrem teknisk kompetens. Så man ska inte underskatta det. Men jag tror, om man ska gissa, det är gissning, så tror jag att de har hittat den perfekta måltavlan i att slå mot transportnoder som andra terrororganisationer har gjort under årens lopp. Att inte ens behöva smuggla ombord bomber på flygplan, det är ganska svårt idag. Men det finns de grupper som Al-Qaida i arabiska halvan som fortsatt försöker runda systemet och ta ner flygplan. Men jag tror att det vi såg i Bryssel i kombination med det vi såg i Paris, det är det de kommer att försöka fortsätta med. Jag fick den frågan kring EM, och det var tur att ingenting har hänt hittills. Men jag tror inte de skulle försöka sig på någonting i stadion. Det är för svårt att få in... Ja, det är säkerhetsbevakning, och fransmännen har det är ganska massiv bevakning. Men på publika platser där det finns folksamlingar och så vidare. Så att de går mot mjuka måltavlor, de är helt skoningslösa med vad de gör. Och därför är det viktigt att ha en polisiär beredskap att kunna snabbt agera. Den franska polisen sa att nu måste vi kunna agera vad som helst om de slår till i Paris. På 10-15 minuter. Mm. Hur ofta har du kontakt med Säpo kring de här frågorna? Regelbundet har jag just oss. Som sagt, det är en väldigt professionell organisation som jobbar just oss nära med den öppna polisen också. Och den här typen av information, underrättelser om hur
de här nätverken arbetar och vad, vilken typ av teknik de har att tillgå är ju förstås helt avgörande för att Säpo och den öppna polisen ska veta vad man ska leta efter. Samtidigt så är vi också, det förstår vi ju, att man kan aldrig någonsin garantera att det inte händer. Det är det, men vi kan göra allt vi kan för att minska riskerna så att det ska, för att det ska inträffa. Och då handlar det om underrättelser, de här hemliga tvångsmedlen jag talade om, strafflagstiftning och så också det förebyggande arbetet. Stort tack, Morgan Johansson, Magnus Ranstorp. Tack. Tack.